Hej och välkommen igen. Nu är det så att katten Jansson gärna ville att vi skulle spela in lite i hans värld också. Så då gör vi det nu. Nu är vi i katten Janssons värld. Jag vill också komma in. Ja, Kriti. Ja. Är vi välkommen in? Alla är välkommen in. Ja, det är bra. Och du hittade igen, sa du precis, va? Mm. Bra. Där hittade jag järnet. Ja, men det var bara en, två. Nej, det var lite järn i den. Det kan finnas mer. Den här världen är ganska nystartad också. Så det är inte så att vi har spelat jättemycket på den här. Jag har aldrig spelat. Så jag vill gärna ha någonting. Ja. En pickaxe kanske. Du får lite till att... Du får... Emil? Vad gör du? Kom. Är inte inne. Jag har inga järnbörd. Om man går på den här vägen, då kommer man till min koja. Där får du inte förstöra. Där får man bara klättra upp den. Man får jaga ju här inne i alla fall. Man får göra utav allt det här. Här spannar jag. Bredvid din koja. Jag har ingenting. Du får någonting utav mig. Om du... Jag får en creeper. Jag hittar en creeper. Den får du ha, va? Nej, creeper! Den får du verkligen ha. En creeper? Oh. No! Men vad skulle jag få för detta? Hittar jag igen. Om du kommer till mig, min koja. Jag har hittat en slimeboll på marken. Du, om du kommer in i min koja, då kommer du få någon grej här. Ja! Jag älskar grejer. Vart ens ingången? Där! Nej! Där! Nej! Där! Nej! Vilken fin koja. Och här får du. Men inte rutt. Och sen ett äpple! Äpple! Gillar du inte äpplen? Äpplen. Nej, du får bara lite till. Vart har du lagt tätan? Jag har inte lagt tätan nu. Då får du tillbaka en sak. Om du ger mig trät. Ge mig allt trä. 11. Det får du utan mig. Mm. Jag får det tillbaka som det sitter. Och andesit. Andesit. Jord. Rutt kött. Jag tycker ju andesit är skit. Andesit är skit, ja. Exakt. Men inte alla. Eller kan jag få tillbaka det? Kan jag få tillbaka det? Nej. Men du gjorde mig det. Du gjorde mig det för min. Men så får du en sak utav mig. Jag gör saker som du ska få. Aha. Vi har bara två sängar i mig. Eller creep. Jag är andesid i andesid. Men vi har tre ull. Ja, vi har faktiskt en säng till där. Nej, jaha! Här får du någonting. Jag blir jans, vad är det för fan? Det är ju fint, va? Sticken, jag blir jans med. Oj, förlåt. Förlåt. Jag borde också komma in. Aj! Då slår jag med mig. Jag gömmer mig. Det kommer. Du får inte göra någonting mer i min koja. Nu får du gå ut. Jag ska bara till min koja. Jag kommer stå här hela tiden. Det står jag på den.
på mitt hjärta. Min korga. Emil får inte komma in min korga mer. Jag bestämmer mig i min värld. Den som har skapat världen, den får bestämma. Behöver du saxen? Ja. Vänta lite. Hej, kom igen på. Jag kommer, pappa. Här är mitt lilla hem. Jag delar med pappa och jag delar med mina. Snack. Jag tänker aldrig gå upp till ytan igen. Jag ser inte ditt namn. Nu ser jag duckar. Jag behöver en del. Nu duckar jag. Jag är löv. Och jag ska bosätta mig under marken. Okej. Vad var det jag tänkte göra? Vad är det man behöver? Det är det sista gången jag gör rutan. Varför vill du inte ha mer trä? Jag har redan trä. Om det tar slut då? Jag har trä. Om
maltet jag tar slut. Har du till då? Vad du vill säga. Vi tar kol här. Alltid. Jag har redan kol. Jag har redan kol. Det känns som att man alltid behöver mer kol. Inte så? Nej. Inte för mig. Prosit, katten Jansson. Kan vi spela in jättelänge? Spelar vi in som förut, när 20 minuter, en halvtimme någonting? Nej. Det brukar bli ganska lagom avsnitt. En halvtimme kanske? Ja, vi är uppe i 10 minuter just nu. Förresten kommer vi sunda ut det här. Det är väl säkert. Säkert. Det beror lite på vad Katrin Jansson vill. Du ska sända ut det. Mm, då får vi göra det. Sända ut det live då. Nej, det går inte. Det går! Men då skulle vi redan vara ju... Ja, just det. Då får du börja om på live, då får du börja om på filmen. Ja, det... Ja, det är inte kul. Får vi göra det en annan gång. Jag har faktiskt aldrig kört live. Nej, inte jag heller. Ja. Det är väldigt olika lag. Det är hemmet under jorden. Jag försöker leva här utan mat. Kom på mig. Eller jag kommer få mat, det vet jag. Jag vet inte sätt för att få mat. Jag odlar frön. Nej. Sen ska det väl bli kul nästa sommar när stora uppdateringen kommer. Med nya grottsystemen. Nästa sommar ändå, ja. Ja, men med nya grottsystemen och allting. Det ser vi fram emot. Ja, det kommer ju inte nu i alla fall. Nej, men det blir spännande när det kommer. Jag vill faktiskt, jag tycker att det är kul på sommar igen. Ja. Då ska jag spela hela dagen. Ja, fast vi får leva ute och greja lite också. Jag tycker bara vara om... inspel. Jag tycker om att spela. Ja, jag vet. Sommar igen. Då kan det komma en uppdatering. Det kommer egentligen en uppdatering varje sommar. Varför vet du det? För de har sagt det på den där live-filmen. De berättar allt det här. Det kommer komma olika saker. För jag kommer inte varenda sommar i alla fall, dessutom. Förra sommaren kom det ju den här uppdateringen med Nedden och så. Mm. Denna sommaren kommer det ändå komma med. Det var väl också en rolig uppdatering? Ja, men sen blir det lite tråkigt längre. Då visste man liksom hur allt fungerade. Men det kommer ju bli en väldigt, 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 väldigt stor uppdatering. Mm. Så det kommer nog bli mycket kulare. Jag minar mig med hjärtat. Det är på 17, nu är jag på 53. Egentligen 52. Men det är lite, lite roligare att vara på 51. Men, ja, tyvärr så är jag på 50. Men, om man väntar en sekund, vet ni vad jag är då? Då är jag faktiskt i 49. Jag är på väg ner till 12. Det är jag med. Nu går jag upp. Jag kommer aldrig leva på ytan. Jag har redan 5 trä. Jag har bara 5 trä. Det räcker nog. Nu ser jag. Jag tror inte jag. Va? Jag måste göra pinnar och allting eftersom. Men 5 trästockar. Och aldrig gå upp på ytan. Det är nog svårt. Eller jag vet vad jag kommer köra. 14 är jag på nu. Nu går jag ut. Hej då! Hej då. Men ni kan fortfarande höra mig. Ja. Jag ska spela på en helt annan värld i överlevnad. Ta min picka och avlevnad är med. Familj! Utan mig var en kreativ DNA. Ska göra riktiga trappor. Ja, och hicka trappor i taket med.
kan köra Minecraft nu. Ja, säkert är ju hopp också. Vad är det för? Du säkert går det. Du kan springa upp. Sätt trappor istället. Jag ska sätta trappor. Jag har inte kommit så långt. Snabbare. Ja. Jag tog ungefär bara 10 sekunder för mig. Ja, jag vill inte köpa den här världen. Nu är långt lite slut ungefär. Eller? Ja. Är jag åt lite snus snart eller? Nej, kör lite till. 6 minuter, en halvtimme. Eller en timme. Är det så? 6 minuter, en halvtimme. Eller en timme. Nej. Vad är det då? 30 minuter, en halvtimme. Ja, men då borde ju 6 minuter vara en timme. Nej. 60 minuter, en timme. Jag menar 60. Jag menar 60. Hallå bin. Hallå bin. Hallå bin. Köra på en liten Subaru. Vet ni vad en Subaru är? Det är en Subaru, lele. Vet ni vad en Subaru, lele. Det är en Subaru. Subaru är en Subaru. Snälla, kan du inte göra så med dörren när du är snäll? En liten Subaru. Men den kan också vara ganska stor. Nej, jag gick bra med. Jaha! Du också går och lägga dig. Då får man slänga hur mycket jag är i huset. Det finns en säng för dig hos oss. I mitt rum, i mitt hus. Mitt lilla hus. Det kommer bara... Det kommer stå så. Nu kommer katten Jansson. Långsamt. En gammal gubbe som går sakta fram. Lägger du det då? Nej, jag kan inte. Du får döda monster. Alltså, det är monstern här heter. Jo, jag kan döda den. Jag kan döda den. Ja, döda den då. Så. Låter du när du sover? Jag låter jag när jag sover. Jag sover i Minecraft, så låter jag när jag sover. Snälla, Piper, kan du lugna dig? Så låter jag. Jag låter inte så. Snälla, kan du sluta sparka på stolen? Nej, jag kan utan till. Jag kan dra bort den. Jag tycker inte det är kul med dem. Jag bara stannar. Varför kom jag inte in? Vill du inte veta sådär? Jag vet redan min kod. Jaha. Nu blir vi tydligen nedkopplade från servern. Koden. Ja, men den kan ju du där. Den kan jag. Men då gör vi som så här att vi avslutar den här... Ja.
för det här avsnittet. 20 minuter har det gått. Så att ska 20 minuter och 11 sekunder. Ska katten Jansson säga hej då? Hej då! Hej då!